Alright boys, om ni vill ha coins för att öppna packs eller uppgradera ert lag, då kan ni gå in på u7buy.com. Det är de absolut snabbaste, billigaste och mest pålitliga där ute. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SCORE för att spara 5%. I 3 dagar nu har det kommit uppgraderingspacks varenda dag och jag har öppnat alla. Det ska komma ett idag också. Vi ska öppna alla och vi ska få minst 84 stycken sommarstjärnor. Åh lord, såg ni det? Såg ni vad jag såg? Såg vi samma sak precis? Futtis kommer om 2 dagar på fredag. Jag har inga sparade packs. Åh nej. Jag måste typ spela weekly eller någonting. Futtis kommer definitivt vara den bästa promon. Jag tror att det kommer vara ganska likt sommarhit förra sommaren, eller förra FIFA 20, när typ packweighten är jättehög och du kan få saker i varenda packs. Vi får en Luis Suarez här. Jag tror att Futtis kan vara ganska nice. Jag trodde att den här sommarstjärnan skulle vara ersättaren för Futtis, men tydligen får vi Futtis ändå. Men har det kommit någonting idag? Jag har faktiskt inte varit inne på allt med team på ganska länge nu. Igår så gjorde jag en reagera på er lag och i förrgår så streamade jag. Dagen innan det så gjorde jag ingenting. Idag i alla fall har vi en Bonucci. Det här på mig. Kommer ni ihåg när Bonucci faktiskt var med i Team of the Year? Det var typ FIFA 18, något sånt där. Bonucci hade Team of the Year-kort. 82, 84. Problemet är, alltså jag vet att det här kortet egentligen ska vara riktigt bra med 96 försvar och allting sånt där. Det här kortet, det finns så många mittbackar som har detta kortet. Och att Futtis kommer om 2 dagar, det, alltså, ja jag vet inte om det är värt det alltså. Lucas Paqueta är där, trippeluppgradering 87+. Nu är frågan, borde man spara den här tills på fredag? Vi kommer inte få någonting på fredag, eller jag vet inte, jag borde nästan spara den. Egentligen, jag borde faktiskt spara den tills på fredag. Det, om Futtis faktiskt är så att packweighten är jättehög, så kan vi definitivt få upp tre stycken Futtis-spelare i detta paketet. Så jag vet inte om det är värt att öppna nu för att kunna få typ en mile. Så istället kan vi faktiskt kolla på vad vi har fått de senaste dagarna. Vi fick en spelval 85+ i måndags. Det är gamla regler boys. Vi får samma sak varenda vecka. Spelval 85+. Jag såg inte jättemånga få jättebra saker ur dessa. Så här, jag kommenterar över detta. Jag öppnade detta i måndags. Och jag kommer egentligen inte ihåg. Jag fick 2 stycken, just det. Jag fick 2 stycken. En Yarmolenko och en Mile. Mile kostar typ 80k. Yarmolenko kostar typ 90k tror jag. Nu kostar det typ båda 50k. Men det där Mile-kortet, det är, jag vet inte ens om jag uttalar det rätt. Men 4 stycken stats över 90. Det är dock igen, det är så många kort som ser ut sådär. Yarmolenko, han har bara 4 star. Om han hade haft typ 5 star felfot eller någonting, det hade varit ganska lockande faktiskt. Men vi tog en Mile istället. För jag menar, om jag ska göra något nordiskt, spela weekly med fullt nordiskt lag, kanske jag kan använda honom. Och sen igår fick vi en 83x10 uppgradering. Och det här paketet såg jag typ ingen. Jag såg folk inte ens få walk alltså detta. Men jag öppnade mitt igår och kollade på denna packlag. Jag vet inte varför jag fick så bra packlag 2 dagar i rad. Vi öppnade 50 pack också, men liksom, det är då ganska smart egentligen. För det är gratis paket, du kan ta ut en dålig packlagen. Får du en walkout kan du bara köpa paketet. Jag fick ingen walkout, jag fick en 83 rated om jag inte fel. Spanjor Paul Lopez, välkommen. Hey, vi har aldrig sett dig förut i denna klubben. Men 10x83, så det jag lämnade in för detta laget, för jag tror att det var 84 rated lag för 10x83 plus då. Jag fick en walkout, men det var en vanlig. Jag tror att jag lämnade in en Robertson 87 som högst. Ur detta paket får vi tillbaks, kolla här boys, en 90 rated Van Dijk, Laporte, Suarez och Bonucci. Så jag måste säga, bara 4 stycken 83 ratade. Och det är ganska bra fodder, högt rated fodder. Jag tar det, jag tror definitivt att jag tjänar på det. Trippeluppgradering, jag kommer nog spara den. Jag kommer nog spara lite spelval 81+ till Futtis på fredag. Så på lördag kommer ni få en ganska bra video förhoppningsvis. Men igår så spelade jag en Footdraft och jag kom till finalen. Jag vet inte, jag kollade bara på Footdraft och jag var i finalen på något sätt. Det konstiga var att jag gick ner 2-0 efter 5 minuter. Jag vet inte hur detta hände. Det var ingen bra lag förresten, för jag byggde Footdraften för 2 dagar sedan och då var Footdrafts riktigt dåliga. Men jag spelade in detta på PS4, så det kanske inte är jättebra kvalitet. Jag måste säga, det här är Prime Hullit. Det är inte ens Moments eller någonting, det är Prime Hullit. Han är galen. Jag kör honom på Striker, ibland flyttar ni om till Cam. Han är faktiskt riktigt bra. Folk kör honom som CDM och CM. Han är sjukt bra som anfallare. Här har vi en liten brytning, inte Hullit, jag vet inte, alltså Ramos vill inte tracka den bollen. Hullit får 1-0 efter 10 minuter och gick ner 2-0 som sagt mot Team of the Ronaldo. Jag märkte dock,
denna motståndaren, han var inte jättebra, okej? Okay? Det var bara, jag vände mitt försvar. Han sprang bokstavligen igenom det. Jag vet inte om jag fick med på film, men han sprang igenom mitt försvar och ingen ville göra någonting. Så det var halvlek och jag låg 2-1 ner. Jag vet inte, jag kände verkligen att jag kunde vinna över den här killen. Så det vi behövde, ja, och det var finalen, okej? Okay? Det var draftfinalen. Jag kan inte visa det hittills för jag har inte fått med på film. Men det var faktiskt det. Vi kommer kolla efteråt. Jag spelar med Jovic, ni ser detta laget här. Det är ingen bra draft alls. Vi har 83-ratat Diego Carlos bara för att kunna få kemi. 85-ratat Mahrez. Drafts nu är så dåliga. Jag hoppas att de kanske till och med blir bra på fredag när Footies kommer. Men jag är faktiskt, jag är ganska exalterad över Footies. Det är dock, alltså FIFA Ultimate Team är lite dött nu. Man kan inte neka det. Vi får samma sak varje vecka. Vi får liksom inga jättebra SPC som man, alltså vissa, de flesta SPC kommer inte ens in i allas lag och sådär. Jag hoppas bara att vi kan få en riktigt, riktigt bra Footies detta året. Och det är imponerande att vi faktiskt får Footies och inte typ Summer Heat eller någonting. Men kolla, jag vet inte vad Alba håller på där. Jag tror att jag snackade om Alba i förra, reagerade på hela lagvideon igår och sa hur dålig, eller i alla fall hur svag Alba var. Jag har en Team of Season, det är inte bra för mig alls. Vi hittar dock här ett läge med Rashford, lite dragback, den går igenom två försvarare, men jag har haft så många chanser på mig. Det blir 2-2 i alla fall. Och kolla här, Ronaldo, om någon, han får bara springa igenom. Han hade definitivt kunnat göra typ 5 mål om inte hade haft typ Kanté eller någonting. Och där har vi en Eddie Militao som är, jag hade hans summer stjärnrekord eller Face World Football, och det är så bra faktiskt. Men vi hittar äntligen en chans där i Venice, hur det inte var offside. Vi tar över inte Hulit. Och Hulit igen, han var faktiskt riktigt, riktigt bra för mig. I alla fall i draften. Som striker också. Eller jag tror att han spelar Cam just nu. Jag älskar honom. Han var riktigt bra som center forward. Jag ser nästan ingen spela honom på anfallet. För att alla ser att han är en bra mittfältare och allt sånt där. Men han är faktiskt väldigt, väldigt bra. Så här är vi 88:e minuten. Och det faktum att jag visste att jag skulle vinna den draften. För jag var en bättre spelare. Jag kände det och allting. Men han fick 2 mål i början. Jag vet inte. Alltså hoppet var inte jättehögt. Men jag kände hela tiden att jag var en bättre spelare. Så vi tar vinddraften här med ett sista mål från Rashford. I 90:e minuten. Det känns bra. Rashford var också väldigt bra. Jag tror att det är hans 89 ratade. Ja, det där. Det är Team of the Week. Det var faktiskt väldigt bra. Jag har inte testat hans Team of Season, men det är säkert bra det också. Så det var väldigt länge sedan jag vann en draft, men här har vi det. Jag tror att man kan få typ som bäst ett 100 go pack. Vi fick bara ett 50 go pack och ett guldpaket. Jag tror att jag får det ganska ofta. Det här var en ny dag också, så jag hade till 50 go pack. Så vi har ändå lite packs i den här videon. Ur preview packet, 50 go packet. Vi fick faktiskt en walkout. Jag kan inte förutsäga att man fick något jättebra dock. Ja, en Jamie Vardy, det är liksom, jag tror att Harry Kane finns ute i paket, typ 98 rated, så det är lite svårt för honom. Ur guldpaketet, vi får inte ens en rare, så vi skippar bara det. Nu 50 packet som faktiskt räknas. Det här fick vi för att vinna en hel draft. 4 stycken matcher i rad. Det är ingen walkout. Vi får en guy, en CDM från PSG. Att draftsen nerfade och packsen ur draftsen, det är löjligt. Men så jag tror att istället för att öppna trippeluppgraderingen i denna videon, det hade varit bra för content, men jag tror nästan att det är ännu mycket bättre. Jag tror att det är ännu bättre för content att öppna på fredag. Vi fick en Di Maria också. Jag är inte jätteintresserad av honom. Jag gjorde inte ens Kimmich, och han är mer av en spelare som jag har tyckt om än Di Maria. Di Maria har dock 4 straff felfot, så vi kommer spara lite paket till på fredag, så hoppas vi att vi får väldigt bra packlack då också. Men tills nästa video får ni ha sett bra allihopa, och hej då. Oh my god, när jag stänger av videon så kommer detta. Ja, det är en sån omröstning igen. Carvajal på vänster mitt eller Manolas på CDM. Ingen av dem lockar mig. Är det bara 2 stycken val? Ja, det är bara det. Carvajal eller Manolas. Alltså jag hade typ glömt att han fanns. Jag är Real Madrid supporter, men ingen av dessa lockar mig alls. Carvajal kommer förmodligen vinna för att han bara är en walkout, så vi kommer ta honom istället. Är det bara en... Åh, vi får hans kort! What? Jag tror att vi fick ett lånekort. Vänta, vi får Carvajal på riktigt. Hey boys, tänk att ta Manolas på CDM då. Då är man ju helt galen. Så det är legit bra fodder. Jag hoppas att typ Ronaldo och allt sånt kommer i omröstningar. För vi kan lämna in honom i vilken SPC vi vill. Jag antar att vi inte får detta kortet som SPC. Han kommer väl få boosta det stället om Carvajal vinner. Men ej, ta honom. För han kommer oavsett vinna vilket fall som helst. Och han, det är 86-spelare spelare till fodder. Ej, vi lurar systemet.